välkommen till vår helt nya videodagbok där vi delar med oss av äventyr i snön och vid havet. Kom och utforska med oss. Det är inget äventyr utan dig. Hej! Ohoj där! Det är jag, Stephanie, med hela gänget. Och jag har en väldigt speciell videodagbok. Vi ska på ett stort, häftigt äventyr. Om vi någonsin lämnar hamnen. Jag har delat ut flytvästarna och testat dem 2 gånger. Tack, Olivia. Man kan inte vara för noga med säkerheten. Mia, Emma, hur går det? Första hjälpenlådan är klar. Igen. Nödbelysningen med. Också igen. Vi ser till så att skeppet är tipptopp skick. Visst är det toppen? Tuta funkar. Också igen. För alla skull så är det kaptenens jobb att vara noggrann. Är det också kaptenens jobb att segla? Så ni vill börja segla nu, eller? Dag 1. Vill ni segla? Men då kastar vi loss! Hurra! Dag 15. Inget land i sikte. Dag 32. Fortfarande inget land i sikte. Vår mat har tagit slut. Alla ville segla, men ingen ville göra sig redo för att segla. Jag ska göra det ultimata offret. Stephanie! Hallå? Det är mamma. Det finns varor på babord. Mamma, vi är mitt i en övning. Jag tog med lite extra mat till er. Man kan aldrig vara för förberedd. Bra för skörbjuggen. Jag håller med. Och vi hade nyss en liten övning för att få dem att förstå det. Nästa gång måste jag förbjuda besök. Berätta för oss. Är vi beredda att åka nu? Jag kollar listan och... Ja, det är vi! Lätta ankar! Du, Emma! Dags att skota hem! Aj, aj, kapten! Okej, akta bommen! Vad är en bom? Det är en bom. Vi vill också hjälpa till med bommen. Var försiktiga, den rör sig. Det är det vi hoppas på. Kul! Min tur! Akta för kanonkulan! Vänta, vänta! Man är vid bom! Man är vid bom! Det var inte sån här hjälp jag hade planerat. Ja, ibland ändras planer. Det här är jätteroligt! Om man ska på ett äventyr är det viktigt att vara förberedd. Men ibland är det också viktigt att bara hoppa in i det roliga. Här kommer jag! Woohoo! Kolla på vår nästa videodagbok.